I kvällens program av Stalkers ska vi få följa med in i hjärnan på en stalker som förföljt Denise Lopez i många år. Det är inte friskt, det är inte sunt, det är inte bra. Det är därför det blir så himla stört alltihop, att hon fortsätter. I en exklusiv intervju tar vi reda på hur en stalker tänker och vad som driver den. Vet du varför du är här? Ja. Varför det? För att jag är en stalker. Hon kommer inte sluta. Vad väntar de på, att hon ska skada mig? Kommer man reagera då? I början så var jag ett fan, och sen så någonstans på vägen så spårade jag ur. Jag mår dåligt när jag säger det. Tusen svenskar lever varje år i rädsla. De utsätts för psykisk terror av en förföljare och hela deras vardag slås i spillror. Problemet är så stort att det har fått ett eget namn, stalking, och det får förödande konsekvenser för de som drabbas. Och när den utsatte gjort allt för att få ett slut på förföljelsen och när samhället har misslyckats, då tar vi över. Vi ska försöka hjälpa offret att stoppa stalken innan det är för sent. Jag heter Denise Lopez. Jag är 40 år. Jag är artist, låtskrivare och producent DJ. Själva musiken har jag haft i stort sett hela mitt liv. Som mamma och pappa är båda musiker. Mitt första jobb gjorde jag som 11-åring på Götgatsbackens dag som dansare. Jag lärde känna hela Swimix-gänget med Dennis Pop och allihopa. Blev dansare till Alban, det slog igenom på den vägen nere. Nu har jag ett nytt projekt på gång då som heter Swedish Angels. Som är en DJ-duo som där vi producerar, skriver och där jag sjunger också. 1995 slog Didi Lopez, som hon kallade sig då, igenom internationellt med singeln Party. Singeln sålde snabbt guld i Japan och sedan dess har hon turnerat över hela världen och sålt över 500 000 skivor. Jag tycker inte att jag är största problemet i den här gruppen. Nej, men det tycker jag. Det finns vissa människor som jag inte skulle vilja umgås med när jag kommer hem. Och på den sista rösten står det Denise. Under karriärens upp- och nedgångar är hon en av de svenska kändisar som jobbat hårdast för att exponera sig i media. Något som har gett henne en stor skara fans, men som också haft en baksida. Alltså det började redan på 90-talet, 96-97. Hon var väl ett fan, vad jag förstod det som. Och det är jättefantastiskt att ha fans. De bidrar ju till att man får försäljning på musiken och de kommer på spelningar och sådär. Men det visade sig ganska snabbt att det var inte bara ett fan. Denise artistskap hade nämligen väckt den då 20-åriga Saras intresse. Något som började som en vanlig idoldyrkan, men som snabbt skulle eskalera till en besatthet som skulle gå alldeles för långt. Det var väl när hon började ta kontakt med min mamma och hennes privata nummer nattetid och ringa. Där kände jag att det var inte okej. Och det var där när det skedde som blev en polisanmälan redan då på 90-talet. Så att till min stora förvåning och även polisens så slutade hon inte. Och fortfarande har inte slutat. Alltså hon har kontaktat mig på alla sätt som det bara går. Det är mejl, det är samtal, det är direktkontakt, det är Twitter, det är Facebook, det är min blogg, mina vänner. Via min familj, hon kontaktar min bror, hon har kontaktat min kollega Jennifer. Hon har till och med försökt kontakta min sambo. Det finns inget stopp riktigt. Hon tar kontakt med alla egentligen i min närhet. Så hon är ju sjuk. Förlåt, men det känns som att hon vill vara i mitt liv. Och när jag blev DJ, då ville hon bli DJ. Så då frågade hon om 2000 råd. Jag fick, jag vet inte, 10 mejl om dagen med frågor om hur man blev DJ. Och sen så när jag blev gravid, då skulle hon ha barn också med sin tjej. Och skickade 2000 råd om det.
Saras stalking av Denise i sociala medier och i det verkliga livet har gjort att Denise börjar känna sig mer och mer rädd i sin vardag. Något som lett till att hon blivit mer varsam gentemot sina fans. Även om jag vill ha fans så blir det som att jag har fått någonting mer som inte är friskt. Som att jag har en blodigel på min kropp. Det är lite läskigt för att jag vet inte vart det slutar någonstans. Jag har ju varit orolig för att hon ska slå över så att det ska bli aggressivitet. Jag har ju hört förut att det finns fans som har dödat sina idoler. Många kända personer förföljs av stalkers och i flera fall har det fått förödande konsekvenser. Ett exempel på en sån mycket obehaglig händelse skedde i mitten av 90-talet och drabbade Jenny Berggren som då var medlem i den världskända svenska gruppen Ace of Base. Det var den 20 april 1994 som den då 21-åriga tyskan Heidi Dörper ringde på dörren hemma hos Jennys familj. Jenny var för tillfället ute och turnerade, men hennes mamma öppnade dörren. Ja, hallå? Hallå, excuse me. Do you know the way to Österlikan? Tyskan fick hjälp och gick sedan sin väg. Och den här natten vaknar sedan Jennys föräldrar vid tre olika tillfällen av att det ringer på dörren. De öppnar aldrig, men upptäcker dagen efter att någon tömt bilens däck på luft och att någon skurit av sladden till TV-antennen på taket. Tre kvällar senare ser Jennys mamma en kvinna smyga runt utanför deras hus. Men när polisen anländer är kvinnan borta. Den här natten ringer det återigen på dörren vid flera tillfällen och på morgonen har bilen ett sönderskuret däck. Den sjunde dagen kommer Jenny Berggren hem från sin turné. Samma natt vaknar hon av att det sitter en kvinna vid hennes sängkant. Hon sätter upp kniven mot Jennys hals och tvingar henne med till föräldrarnas rum. Mamman som vaknar försöker avbryta, men blir knivskuren i handen. Till slut lyckas familjen övermanna kvinnan och tillkalla polisen som griper henne. I polisförhör kom det fram att kvinnan först bott på hotell, men när pengarna tog slut övernattade hon i ett skogsparti i närheten av huset. I hela 5 dygn uppehöll hon sig där, utrustad endast med en karta, en kikare och en överlevnadskniv. Som motiv angav tyskan att hon bara var ute efter en autograf. Efter 2 månader i häktet dömdes till slut Heidi Dörper i juni 1994 till 10 års utvisning. Även om det här är ett extremfall så är det en varning på vad som kan hända om man inte tar såna här förföljares besatthet på allvar. Därför är jag och Sanna på väg hem till Denise för att se om vi kan hjälpa henne att bli fri från sin förföljare. Hej! Hej! Om vi ska lyckas få stalkern att sluta terrorisera Denise måste vi först få en bättre uppfattning om människan bakom, hur ofta hon hör av sig och på vilket sätt. Ja, Denise, du har alltså en stalker efter dig. En kvinnlig stalker, det är ovanligt. Berätta. Stämmer. Ja, det började väl för ungefär 13-15 år sedan. Jag har inte riktigt... Så länge sedan? Ja. Otroligt. Och det började med hon var ett fan. Det är jättekul att ha fans som gillar ens musik. Men det började spåra ganska snabbt och hon tog kontakt med min mamma nattetid. Och frågade efter mig. Hur ofta hör hon av sig? Så pass mycket att det blev jobbigt redan då. Men när hon började ta kontakt med min familj nattetid då så bestämde vi oss för att vi skulle göra en anmälan. Då lugnade det ner sig. Och sen så satte det igång igen ungefär 07. Och då började det via inlägg via MySpace. Det klingade, men gud, det är ju hon. Så då skrev jag till henne svar. Men det är ju du som har stalkat mig. Vad vill du nu efter alla år?
Då skrev hon att hon har tagit hjälp. Hon är inte alls så som hon var då och hon är fortfarande ett fan. Men det tog inte lång tid förrän det satte igång igen. Så har det hållit på sedan 07, nu 2012. Kan du ge några exempel på hur det har sett ut den här hennes förföljelse? Ja, jag kan ge ett exempel när vi kom hem från vår semesterresa i Thailand februari 2011. Då öppnade jag datorn och kollade min mail och det var bara hennes namn. Det var säkert med allt mellan 30 och 60 mail. Det kan vara små frågor om hur hon kan skicka låtar till mig, kan jag väl en present, när giggar du nästa gång. Så det, hon sammanställer inte allt, utan det är ett mail för varje. Mm. Och sen slutar. Men där har du de, det här är de mailen som... Det här är en del av de okay. Utdrag på. Oj. Som där, ja. Det är många. Spelar vi på Strandbryggan imorgon? Har lite nya filmer jag tänkte ta med. Vad tar du betalt för DJ-jobb? Det känns som att jag känner dig via dina texter. Jag har en sak jag vill ge till dig. Min dröm i livet är att få ta med dig på en hockeymatch. Har en hel hög med filmer till dig. Hoppas det går bra med världen. Lite tips på en se bra till om du vill ha DJ-sällskap. Jag har varit för ett tag på boken. Jag hör av dig om du är på Öland i sommar. Jag har en stuga där och du är välkommen. Så du vet att jag har så fram emot. Det som kändes mest ovanligt var att hon hade suttit och gjort en musikvideo med bilder på mig och min sambo. Då har hon lagt in kärleksmusik. Hon har suttit på nätet och letat fram alla bilder hon kan hitta på mig och min sambo och gjort ett klipp av det och lagt ut det på YouTube. Men hur reagerar hon då när du kontaktar henne och säger att nu har det gått för långt? Nej, då håller hon med. Vad händer då? Backar hon då för en tid eller vad... Ibland kan hon backa för en dag för att fortsätta igen. Ibland har det gått någon vecka och sen fortsätter hon igen. Det slutar inte. Hon har till och med försökt att boka mig. Hon har skickat saker till min adress. Hon har lämnat saker till mig. Men det som har känts skrämmande när jag gjort vissa spelningar, då ser man henne i bakgrunden. Och jag har inte ens sett att hon är där. Vet du varför du är här? Ja. Varför det? För att jag är en stalker. I början så var jag ett fan. Och sen så någonstans på vägen så spårar jag ur. I kvällens program av Stalkers ska vi få följa med in i hjärnan på en stalker som förföljt Denise Lopez i många år. Det är inte friskt, det är inte sunt, det är inte bra. Det är därför det blir så himla stört alltihop, att hon fortsätter. I början så var jag ett fan och sen så någonstans på vägen så spårar jag ur. Men du har anmält henne 3 gånger? Ja, sen förra sommaren har du anmält 3 anmälningar. Ja, och vad har hänt med det? Polisen tycker det är jättekonstigt själva. De har varit väldigt tillmötesgående, men åklagaren har lagt ner min önskan om besöksförbud. Mm. Så att det har inte hänt så mycket och det är trots efter att stalkerlagen kom in. Hon har till och med försökt att boka mig. Hon har skickat saker till min adress. Det är Twitter, det är Facebook, det är min blogg. Hon har lämnat saker personligen till mig. Hon har stenkoll på vad jag gillar och inte gillar för godis. Hon ger mig DVD-filmer som hon vet att jag gillar. Hon har stenkoll. Och det är lite läskigt hur hon kan ha sån här koll på mig. För det är knappt så att ens min egen sambo vet allt det hon vet om mig. Det känns inte bra. Men det som har känts skrämmande ibland när jag gjort vissa spelningar, så har mina vänner tagit kort på mig. Då ser man henne i bakgrunden. Och jag har inte ens sett att hon är där. Ja, men du, jag tar med mig de här grejerna och visar för våra experter. Så gör de en analys och utifrån den så bestämmer vi vad vi ska göra. Mm, bra. Tack. Jag är nu på väg till våra experter med de nuvarande bevisen för att de ska kunna titta på dem och göra en analys. Allt för att vi på bästa sätt ska kunna hjälpa Denise att bli fri från sin stalker. Det vi vet så här långt om Denise Stalker är att hon bor i en förort i Stockholm och sedan 1997 skickat hundratals mejl, sms och brev och även stalkat Denise på Twitter. Hon har lämnat presenter och DVD:er utanför dörren till Denise hem. Hon har även förföljt Denise på spelningar, kontaktat hennes anhöriga och också ringt hennes mamma på natten. Våra experter analyserar bevismaterialet för att bestämma vilken slags stalker vi har att göra med. De lägger upp en plan på hur vi ska kartlägga stalken och vilka risker som kan finnas vid en konfrontation. Allt för att få stalkandet att upphöra.
Ja, då har vi fallet Sara och Denise. Vad är det här för typ av stalker? Det här är en typ av stalker som har svårt med de sociala relationerna mellan människor. Alltså som har någon form av social inkompetens. Alltså den här kvinnan har ju varit ett fan. Och skillnaden mellan fan och att vara en förföljare, den är ju nästan hårsfin. Hon har ju då haft kontakt med polisen. Så att hon är ju medveten om hon riskerar saker och ting. Ändå fortsätter hon. Varför? En sån här person förstår inte var gränserna finns någonstans. Och blir oerhört förvånade när de så småningom blir dömda och får en dom emot sig. Den här personen anser att hon inte har gjort något fel. Om man verkligen trycker på så kan hon kanske erkänna att ja, det kanske var lite mycket, jag skulle kanske inte ha. Men kan lika gärna göra om det dagen därpå. Hon har också varit i kontakt med Didis familj. Det visar ju då att den här personen är gränslös i sitt kontaktsökande. Om Didi säger att nej, att jag inte får träffa henne, så då söker jag mig till hennes familj istället. Om vi tittar på Sara här så vill hon ju på något sätt skapa en gemenskap och kanske kopiera den hon förföljer. När Didi blir DJ så vill Sara bli DJ. När Didi får barn då vill Sara bli med barn och sånt där. Är det typiskt? Ja, det är typiskt för Sara, men det är inte typiskt för just den här typen av förföljare. Hon ser sig själv lite grann i henne, hon beundrar henne, vill lite grann leva hennes liv. Ska vi säga en förvrängt socialt spel för att nå kanske vänner och till och med kanske få egen popularitet att även kunna synas i de här sammanhangen. Så att om hon slutar med Denise fortsätter med andra? Skulle mycket väl tro att hon gör det. Hur får man en sån här att sluta arbeta? Hon ska konfronteras med hård fakta. Alltså det här är inte okej, det här är fel, du måste upphöra med detta. Och vara konsekvent i det. Hjälper inte det så får man en polisanmälan naturligtvis. Och sen också ansöka om besöksförbud. Kan hon bli aggressiv, tror jag. Att hon skulle ta till någon form av våld, då har jag svårt att se det. Men som sagt, det går aldrig att göra garantier. Hur ska vi konfrontera henne? Konfrontationen tycker jag ska ske på öppen gata så att man alltid har någonstans att ta vägen. Och så vore det fantastiskt bra om du kunde få ett löfte från henne där och då att hon ska sluta. Det är så jag skulle vilja se den här konfrontationen. Tack så mycket. Saras beteende faller under kategorin kändisstalkare. Men det som gör henne extra intressant är att hon utöver att förfölja Denise också kopierar hennes liv och intressen. Och det vi vet är att ibland finns risk för att sådana här stalkare tenderar att förfölja flera offer parallellt. För att kunna hitta och kartlägga den misstänkte stalkern har vi i vårt team två säkerhetskonsulter. Inför en kommande konfrontation spanar Musse och Jonas på den misstänkte stalkern för att kartlägga hans identitet och dagliga rutiner innan vi tar kontakt. De finns också med för att minimera risken vid en konfrontation. I Saras fall vet vi redan var hon bor i Stockholm. Det viktiga är däremot att ta reda på vad hon har för dagliga rutiner och vi gör ett så kallat rörelseschema för att sedan hitta ett bra ställe där vi kan konfrontera henne med de bevis vi samlat in. Så, nu har vi parkat alldeles i närheten. Ungefär 25-30 meter från subjektets adress. Så jag kommer gå och titta i trapphuset och se vilken lägenhet som är hennes. Fördelen med att spana i en storstad är att folk är lite mer anonyma och därför inte lika misstänksamma, vilket underlättar vårt arbete. Men eftersom Jonas saknar portkod kan han inte ta sig in för att se i vilken lägenhet hon bor i, något som man måste lösa. Vi står inte jättebra här ute nu. Så vi ska försöka flytta oss så att vi i alla fall inte står direkt i hennes synvinkel om man ska titta ut från fönstret. Vi begränsar vår alternativ något, men vi är fortfarande ett bra läge att spana på. Efter några timmars väntan har Jonas ännu inte lyckats få tag på koden och han har heller inte sett till Sara eller någon annan. Men helt plötsligt kommer en brevbärare som går in i porten. Och Jonas gör sig redo för ett litet fulknep. Timing, tack. Han kommer till slut in och kan bekräfta att våra uppgifter om stalkerns adress stämmer. Så, perfekt. Nu ser vi se vilken lägenhet hon hade. Kom under detta en bemörkt sen när jag vet vilken sida hon har sin lägenhet på.
Just nu bara vänta. Efter pausen. Han gjorde det för att göra en markering. Haha, du fick inte besöksförbud. Och då är min son bara runt hörnet. Vet du varför du är här? I början så var jag ett fan. Och sen så någonstans på vägen så spårade jag ut. I kvällens program av Stalkers ska vi få följa med in i hjärnan på en stalker som förföljt Denise Lopez i många år. Det är inte friskt, det är inte sunt, det är inte bra. Det är därför det blir så himla stört alltihop, att hon fortsätter. I början så var jag ett fan och sen så någonstans på vägen så spårade jag ut. Alla stalkar har ju börjat med en person. Och det är så att säga ursprungsoffret. The Genesis victim. Och den kan många stalkare komma tillbaka till. Det vill säga, jag har haft en person som jag har förföljt under många år och sen så har jag inte kunnat fortsätta förfölja den av några underliga anledningar. Men en 5, 6, 7, 8 år senare så kommer jag tillbaka till den personen och fortsätter att förfölja. Men att hon alternerar med andra människor som hon möter allt eftersom livet fortskrider och som hon sen börjar förfölja. De flesta stalkare kommer att förfölja flera personer under sin livstid. Misstanken om att Denise troligen inte var Saras enda offer fick oss att gräva djupare i stalkens dolda förflutna. Något som mycket riktigt till slut ledde oss till ett andra offer. Och precis som Agneta poängterar så hade det här offret blivit trakasserat under perioden Sara haft uppehåll med Denise i början av 2000-talet. Vi tog kontakt med Saras andra offer och bad om att få ta del av hennes historia. Något hon gick med på om hon fick vara helt anonym på grund av rädsla för ytterligare trakasserier. Vi har därför valt att kalla henne för Margareta. Jag kommer ihåg när hon tog kontakt med mig. Det var väl via ett sms. Hon hade fått tag på mitt telefonnummer. Och efter det så visade hon sig på det arbetet som jag hade då. Hon visade sig genom att skicka sms samtidigt som hon var på platsen. Det kunde bli bortåt en 20 sms på en dag. Det var oftast i form av en fråga. Befann du dig där och där? Gjorde du det och det? Situationer som skulle få mig att förstå att hon hade varit nära. Jag gillar också att promenera i Gamla stan. Vilken fin jacka du hade. När jag bad henne sluta så gjorde hon det max en dag. Det var den tiden det tog. Det här beteendet hos stalkern finns inte bara i Margaretas historia utan även i Denises upplevelser av förföljelsen. Ibland kan hon backa för en dag. För att fortsätta igen. Ibland har det gått någon vecka och sen fortsätter hon igen. Hon börjar alltid förr eller senare. Det slutar inte. Jag bytte telefonnummer men det hjälpte inte. Jag blev inte av med henne. När slutar du på jobbet idag? Gå på bio ikväll? Varför kom du inte igår? Jag hade ställt dig på gästlistan. En stalkare som blir avvisad genom att den som blir förföljd inte hör av sig. Eller hör av sig och säger bestämt nej, jag vill inte ha någon kontakt med dig. Då blir ofta motreaktionen ilska. Och det här är ju ett sätt att skrämma eller se till att du får någon form av respons från personen. Helt enkelt, du ska aldrig respondera. Så personen förstår att nej, hit men inte längre. Det var när jag försökte byta strategi. Jag försökte att tysta ut henne. Jag bara lägger ner. Jag låter det liksom pågå. Då blev det aggressivare och då blev det fritt spelrum på ett annat sätt. Varför hälsar du inte när du såg mig? Så jag är inte välkommen på ditt jobb. Då ska jag ställa till ett rent helvete. Jag tyckte det var vansinnigt obehagligt. Man känner sig punktmarkerad. Det känns som att jag har en relation med en parasit. Som det kändes som att jag blev uppäten. Liksom. Jag var det första sms-målet i Stockholm. Det var en rättslig process med lyckta dörrar faktiskt. Hon fälldes för trakasserier.
Domslut. Målsägande döms till ofredande och 40 dagsböter. Nej, jag blir stum. Och det här är hon ju dömd för. Alltså det jag känner nu är att hon kommer inte sluta. Nej, men jag börjar ju undra om lagen verkligen har skärpts. Och sen börjar jag undra vad det är för typ av åklagare som har haft hand om mina fall. Vad väntar de på att hon ska skada mig? Kommer man reagera då? Jag mår dåligt när jag ser det. Trots att Sara blev dömd för brottet mot Margareta så återgick ståkande efter ett tag till hennes Genesis-victim, Denise. Och vi kan ju senaste tiden läsa dagliga konversationer på Twitter med två andra kända personer där hon fokuserar på deras gemensamma intressen, nämligen träning och matlagning. Är du upptagen vecka 47? Det är inspirationsvecka då på gymmet. Enkelt när man har dig som inspirationskälla och träningsförebild. Vilken inlevelse har du bakandet? För den som förföljer så är det här ett sätt att få kontakt. Och i det här fallet så försöker ju den här förföljaren efterlikna den här personen genom att låtsas ha samma profession eller samma intressen. Och då har man ju missförstått de här sociala koderna som vi har. För du behöver inte vara lika någon för att man ska tycka om eller tycka att det är trevligt att vara med någon. Att förfölja någon via internet, via sociala medier, det är en klar förföljelse av Denise och de här andra kvinnorna. Hon har suttit här ett par timmar och inte fått någon som helst rörelse på subjektets adress. Tänkte vi nu och kika lite på sociala medier, se om hon har skrivit någonting på Twitter. Vi vet från igår att hon var tränare. Ja, ah, kolla. Det var en adress på hennes gym. Det är klockrent. Eftersom Sara precis skrivit ett meddelande på Twitter om ett kommande träningspass på ett närliggande gym så chansar Jonas på att hon snart kommer att befinna sig där och bege sig dit. Japp, 11 minuter sen. Snart är dagens första pass. Hon måste ju nästan vara här. Antingen så är hon här eller så kommer hon komma alldeles högt. Jonas beslutar sig för att gå in i träningsanläggningen för att se ifall Sara redan är på plats. Jonas behöver inte gå många meter för att få syn på Sara. På bänken utanför träningslokalen sitter hon och väntar på sitt träningspass. Jonas vill inte dra på sig någon onödig uppmärksamhet utan lämnar snabbt lokalen för att fortsätta sin spaning utanför. Bra. Du kan bekräfta. Nu har vi sett subjektet. Hon sitter och väntar på att få börja sitt pass här nu som börjar om 7 minuter. Så det är ungefär en timme innan hon är klar där i alla fall. Det blir nog kvar ett tag till. Denise har genom åren gjort många polisanmälningar mot Sara och har på senare tid också försökt få igenom ett kontaktförbud. Något som hon fick avslag på från åklagaren. Men försöket ledde till att Sara tog mycket illa upp. Jag blev kontaktad av en vän till henne som har förklarat för mig att hon inte är bra och hon var arg. För att du vill inte ha kontakt med henne och då blir hon arg. Strax efter händelsen hade Denise en DJ-spelning i Modgallerian i Stockholm. Då spelar jag lounge. Det är väldigt lugnt för det är mycket barnvagnar i miljön där och det går runt folk och det är jättetrevlig stämning och sådär. Och helt plötsligt så står där. Och då är min son bara runt hörnet. Han gjorde det och vinkade och log. Mer för att göra en markering. Haha, du fick inte besöksförbud. Kolla, luften är fri. Hon är fullt medveten om vad hon håller på med. För att sista gången polisen var hemma hos henne sa hon att hon får hålla på så här hur mycket hon vill. Jag får skylla mig själv för jag är offentlig. Då tyckte hon inte att hon gjorde något fel. Hon kommer inte slut. För det har pågått under så många år. Och hundratals sms. Jag kan inte ens räkna mejlen hon har skickat till mig. Eller gångerna hon har konfronterat mig. Eller dykt upp medveten om att jag inte vill ha hennes kontakt. Jag mår väldigt dåligt för det. Min familj mår dåligt för det. Det påverkar alla runt omkring mig.
Ja, hon har som sagt verkar träna klart nu. Hon har gått in till omklädningsrummet och ska ha ett byte om. Vi får lämna och gå hemåt. Så det är väl lite det vi står här för nu, veta på vilket sätt hon tar sig hem. Eftersom Jonas redan varit nära Sara så vill han inte riskera att hon känner igen honom från gymmet. Han låter därför en annan spanare sköta skuggningen, och eftersom vi förmodar att Sara är på väg hem är det viktigt att hålla rätt avstånd så hon inte börjar fatta misstankar. Då har vi kunnat se vår subjekt lämna träningen och vi har sett vilken väg hon tar när hon går till och från. Så ska vi till och planera för framtiden. Vi har nu lyckats skugga Sara och kartlägga vilken väg hon tar för att komma hem. Något som kan vara värdefullt inför en kommande konfrontation. Men helt plötsligt får vi ny information om fallet. Stalkerns press på Denise har tydligen blivit för stor. För plötsligt skriver Denise ett meddelande på sin öppna blogg som vi vet att stalkern läser. Där står det följande. Jag har i över 12 års tid haft en kvinnlig stalker som förföljt mig på olika sätt. Sen jag blev gravid har jag varit tvungen att sätta ner foten och anmäla ärendet till polisen. På ett år finns 3 anmälningar gjorda och trots detta upphör hon inte att kontakta mig och mina närstående på olika sätt. Jag vill poängtera att jag inte har någon som helst anknytning till den kvinnan. Och jag vill att hon lämnar mig och mina närstående i fred då hennes kontakt ej är önskvärd. Och därför väljer jag även att ta en paus från bloggen på obestämd tid. Det här inlägget får Sara att radera alla sina inlägg, bilder och konversationer som har med Denise att göra, både på Twitter och Facebook, vilket förstås försvårar vår utredning. Och eftersom raderingen verkar vara ett tecken på att hon är medveten om sitt stalkingproblem och kommer att vara på sin vakt inför en kommande konfrontation, bestämmer vi oss för att byta strategi. Följande dag gör vi en chansning. Jag mejlar helt enkelt stalken för att be om ett möte där jag sen ska försöka övertyga henne om att göra en intervju med oss om varför hon inte kan lämna Denise i fred. Nu återstår bara att vänta för att se om vi får svar. Efter pausen. Vad mer krävs för att hon ska förstå att det här känns som en sista utväg för mig? Vet du varför du är här? I början så var jag ett fan och sen så någonstans på vägen så spårade jag ur. I kvällens program av Stalkers ska vi få följa med in i hjärnan på en stalker som förföljt Denise Lopez i många år. Det är inte friskt, det är inte sunt, det är inte bra. Det är därför det blir så himla stört alltihop att hon fortsätter. I en exklusiv intervju tar vi reda på hur en stalker tänker och vad som driver den. Vet du varför du är här? Ja. Varför det? För att jag är en stalker. I början så var jag ett fan och sen så någonstans på vägen så spårade jag ur. En dag efter min mejlförfrågan om ett möte kan vi läsa följande på Saras Twitter. Undrar vad efterlyst Hasse Aro vill med. Jag tittar inte ens på programmet. Vi vet nu därför att hon läst mejlet vi skickat och några timmar senare får vi också ett svar där hon går med på att träffa mig. Vi träffas på ett lokalt fik inne i stan och där lyckas jag övertala henne om en intervju med oss där hon får chansen att kommentera uppgifterna vi har och svara på varför hon inte kan sluta förfölja Denise. Jag tror att den här kvinnan kanske kommer att ge Hazar sin bild som kommer att vara helt annorlunda. Det är ungefär som att du säger att när jorden är inte rund, den är platt. Och sen argumenterar de här för att jorden är verkligen platt. Och de är väldigt duktiga på det, så att så funderar man på vad är det som är sant eller inte. Det kan bli jätteintressant diskussion. Det här känns som en sista utväg för mig. Jag har försökt alla andra sätt sedan 90-talet. Vad mer krävs för att hon ska förstå att hennes kontakt är icke önskvärd? Hon har ingen rätt. Du vet ju varför du är här. För att jag är en stalker. Ser du dig själv som en stalker? Nej, det gör jag inte. Jag tycker inte ordet passar in riktigt på mig sådär.
Varför inte? För att jag går inte över vissa gränser som kanske vissa andra kan göra. Men du har ändå ett problem. Ja. Kan du beskriva det? Ja, det är väl mer att, alltså, att jag har förföljt den här människan som jag har förföljt. Som när det har varit uppträdande och så. Men jag ser mig ändå inte som så att jag har förföljt i fel tillfällen. Det är så svårt att förklara. En som vi har pratat med är ju Denise. Mm. Alltså, du har ju haft kontakt med henne ganska länge. Mm. Hur började det? Hon är min, alltså, hon är en av mina största idoler. I början så var jag ett fan. Eller liksom, och sen så någonstans på vägen så spårade det ur. Hur spårade det? Det spårade väl ur med att det blev väl för mycket personlig kontakt till slut. Vad vi har här, det är ju en person som har svårt med de sociala relationerna. Och att det är det som så att säga ligger till grund för att hon då uppfattas som en förföljare. Men hon vill ju inte vara en förföljare. Utan hon vill vara ett fan till Didi. Men sen så någonstans under tidens gång så går hon ju över en gräns. Då går det ju från beundran till att vara fan till att bli en förföljelse. Om du då är på en människa som Denise och hon verkligen vill att du ska hålla dig på avstånd. Mm. Hur kände du då? Ja, men visst liksom. Men ändå la du inte av helt. Nej. Varför inte? Ja, det är det jag inte kan förklara. Men det är det som är så svårt då. Att man kan bli så fast vid någon person. Har det hänt någon gång att du har följt någon, hängt på någon som reagerat positivt? Mm, nej. Det är för det är det man vill, alltså egentligen. Man vill ju ha ett positivt svar tillbaka, men det vet jag att jag inte får. Så att... Och om du då är på en människa som Denise och hon verkligen ber dig sluta. Mm. Och så gör du ändå inte det. Det är där någonstans som jag inte riktigt förstår. Nej, det gör inte jag heller, tyvärr, faktiskt. Och inte ens när hon ansöker om kontaktförbud, då förstår du ändå att det är allvar från hennes sida. Ja, det gör jag ju. Och när polisen ringer. Ja. Men det är som jag försöker förklara, jag har inte de här begränsningarna liksom. Hon erkänner ju under intervjun här att hon har svårt att förstå. Det är en beteendestörning vilket gör att de fortsätter trots att de i många fall vet att de har gått över gränsen. Och nu så har jag nog gjort det här och det är nog inte riktigt bra att jag skickar e-postmeddelandet eller ringer. Men jag kan inte låta bli. Du medger ju att det här är ett problem. Mm. Att du faktiskt har det här problemet. Det är ett problem som jag jättegärna skulle vilja ta mig ur. Mm. Hur skulle det gå till, tror du? Ja, det är ju först och främst, ja, det är ju min psykologhjälp först och främst. Det jag kan komma på som kan vara ett ledande, det är att jag har en diagnos. Vad är det för diagnos? ADD. Mm. Man ser inte ett stopp, utan man går bara rakt fram. Mm. Man trampar över det stoppet, liksom. Där andra skulle bromsa, liksom. Jag tror ju att en sån här person kan bli hjälpt genom att prata med en psykolog och få praktisk hjälp. När jag nu vill skicka det här sms:et och jag känner att jag bara måste fastän jag vet att det är fel, ja, då ska jag göra så här. För det gäller att bryta ett mönster. Men om man tittar på Denise till exempel, jag menar, kan det ligga någonting i att hon lever ett liv som du gärna skulle vilja leva, eller kan det vara där någonstans du har en förklaring? Nej, det tror jag inte. Jag har aldrig varit ute efter att leva ett sånt liv. Hur skulle ditt drömliv se ut? Mitt drömliv skulle vara att jag skulle vilja göra det som jag tycker om att göra. Jag håller ju på med musik och lagar mat. Någonting av det. Genom att man då antar skepnaden av den här motparten, det vill säga den som man förföljer, så tror man att man ska bli inbjuden i den världen. Det här är bara ett sätt att försöka komma nära. Denise skrev ju ett inlägg på sin offentliga Facebook-sida, sluta ståka mig. Mm. Var det riktat till dig personligen? Ja, det tror jag. Men vad var det i det meddelandet då som gjorde att du faktiskt reagerade lite kraftigare än vad du gjort tidigare? Var det att hon skrev det på sin öppna sida eller? Ja, precis. Kände det utpekat? Ja. Det var ju ganska, om man ser det i hennes perspektiv, effektivt. Ja, precis. Och hon pekar ju också indirekt ut den här personen. För det är kanske fler än hon som vet exakt vem det är. Vilket gör att det inte längre är en hemlighet mellan henne och Didi, utan att det är flera personer. Och att hon kanske känner till och med lite skam inför det här. För det är inte helt korrekt att göra på det här sättet. Om Denise var här, vad skulle du vilja säga till henne? Hon inte ska se mig som ett hot. Jag skulle aldrig vilja göra henne något illa.
Hur kan hon veta att du har slutat med dem? Ja, det undrar jag också. Känner du orättvist behandlad av oss för att vi liksom tar upp det här? Nej. Frågar dig massa saker. Nej, det är någon som har frågat mig om det här. Ja. Polisen har gjort det. Ja, det är ingen annan utomstående som har frågat mig. Skulle du nu här och nu till mig kunna lova att du inte kommer ta kontakt med Denise någon mer? Ja, skulle jag. Bra. Tack. Några timmar efter mötet med Sara så läser vi på hennes Twitter att hon kommer att ta en paus på obestämd tid. Något som kan betyda att hon kommer till insikt om sitt problem. Tar nu en Twitterpaus på obestämd tid. Behöver space och tid till familjen, jobb och träning. En månad senare tar vi kontakt med Denise för att se hur det gått om stalken slutat höra av sig. Nu har ju Hasse träffat din stalker. Vad har hänt sedan dess? Det har varit tyst, tack och lov. Jag har inte hört någonting från henne alls, vare sig via mail eller Twitter eller vid spelningar och så. Vågar du lita på att du kan få ha lite lugnt här nu framöver? Ja, just nu gör jag det. Och jag hoppas också att den här tjejen som har utsatt mig för det verkligen backar nu helt och hållet för all framtid. Inte falla tillbaka igen om några år som hon har gjort tidigare. Nu efter 6 veckor så har Denise fortfarande inte blivit kontaktad av sin stalker. Jag tror att Sara är medveten nu om den oro som hon framkallat hos Denise och att hon sökt hjälp för sitt stalkingproblem. Däremot ser vi att hon fortfarande dagligen kontaktar andra kända människor på Twitter. Och jag hoppas för hennes skull att det inte går överstyr. Vill du veta hur det har gått för dem som har varit med i Stalkers och om våra konfrontationer haft någon effekt? Gå in på tv3.se/stalkers. Där kan du se helt nya avsnitt som vi spelat in efter att programmet sänds. I nästa veckas Stalker får vi möta 2 systrar där den enes före detta sambo gjort bådas liv till ett helvete. Klart jag är jätteorolig att han ska hitta hon. För han har ju själv sagt att han ska ge hon ett nackskott. Jag sitter ovanpå mig och slår huvudet mot stengolvet. Jag blir så rädd så jag kissar på mig till och med. Från en psykisk och fysisk misshandel där den ena systern tvingas fly har han nu när han inte får tag på sitt ex riktat trakasserierna mot den andra systern. Fan, det blir någon ändring.